Hej, hej, vad fan gör han här? Vad fan gör du här? Jag vill inte ens ha dig! Så vad fan gör du här? Vad fan är du? Varför bettar du på båda? Du vinner ju inget på det. Nej, skiter i. Jag gör det för att det är kul. Talang, fan. Låt killen vara i fred. Så vi kan inte bara låta han gå, han har sett för mycket. Vad bra de var så! Fy fan! Oh shit, Aina! Oh my god, shit!